Okej, biologi. Då ska vi fortsätta titta på alla de spännande organismerna som finns och deras indelning. Och vi avslutar det här med chelicerataerna, de som hade cheliserare längst fram på huvudet där de hade sina käkar. Och jag glömde förstås namnet på tix. Det är fästingar förstås. Fästingar, de har också cheliserater. Det här, kamelspinnen. Gud vad snygg den är. Med sina, jag vet inte om det här är tarmen som liksom delar upp sig, om det är ägg som ligger där inne, vem vet. Men solifuge, de borde ni titta på. De är häftiga. Okej, okay. Här var ju mina favoritdjur som jag höll på att glömma bort. Tardigraderna, björndjuren, eller water bears kallas man på engelska. De är nära besläktade med insekter, kräftdjur och så vidare. Och även nematoder, då, nämligen, de tillhör alla nämligen en grupp som ömsar sin cuticula, sin hårda yttre, när de växer. Och de här är små rackabajsare som kryper omkring på mossa. På mossan så blir det som en våt liten hinna av vatten runt om. Och där kryper de här omkring och lever och göttar sig. De har fyra benpar och de suger ofta vätska ur sina växter. Så man kan hitta dem bland liksom lav och mossa ofta. Så man brukar kunna försöka jaga dem lite grann om man skrapar bort lite lav och mossa på träd och så vidare. Och blötlägger lite grann och letar med mikroskop. De är så små. Upp till, jag tror de största blir typ 1 millimeter ungefär långa. Och det som är jättehäftigt med de här, det är att de har en förmåga att gå i någonting som man kallar för kryptobios. Ett vilostadium när det blir, framförallt när det blir för torrt, så går de och lägger sig där och väntar på att det blir lite vått igen så de kan gå runt och leva och götta sig. Och bara har exempel på att de har legat i sån här kryptobios i upp till 120 år. Så man har haft mossa i museum som legat torrt i 120 år och sen blött upp den så man kunde hitta tardigrader i den direkt efteråt ungefär. Så häftiga är de. Man har också gjort massa spännande experiment där man satt dem här i extrema miljöer. När de är alltså i det här kryptobiotiska förhållandet så kan man, har man utsatt dem för jättesalta miljöer. Man har stoppat dem i minus 272 grader, alltså nära den absoluta nollpunkten. Man har haft ut dem i rymden utanför rymdfarkosterna, alltså plocka in dem igen och de har kunnat återvända till liv. Skjuter dem med gammastrålning, precis, blev inte Hulken men blev precis som vanligt supersöta. Så de är riktigt häftiga organismer. Jag ska titta på en liten video här också. Och jag ser att ni har inte ljuden från de här videorna själva. Och jag har inte köpt pro-versionen av det här programmet. Så ni ser inte via mig heller. Men ni kan ju faktiskt titta på videon på när ni... alltså den finns inbäddad i PowerPointen. Så ni kan titta på den själv om ni vill. Men här är videon. Vi kan se när den kommer igång. Ba-ba. Kan ni få se på hur de ser ut på riktigt. Titta, där är han. Vilken söting. Ser man lilla fötterna kryper. Oj, oj, oj. Försöker gå. Men det går inte. De har faktiskt till och med ögon har de. Jättemånga biologer som tycker de är jättehäftiga. Det här är inte tardigrader. Det här är andra saker. Titta. Evglena. Mm-hmm. Men här. Tardigrader. Och här ser man faktiskt musklerna kring deras svalg. Och där är munnen. Så de kan skjuta ut en liten grej som penetrerar växten. Och sen kan de suga i sig maten därigenom. Det begreppet har jag inte hört från honom förut. Det var bra. Men så där ser de ut alltså. Skithäftiga med andra ord.
Och, men nu rör vi oss vidare. Nu ska vi flytta oss till för första gången. Deuterostomer. Alltså de som, den gruppen vi tillhörde. De som bildar anuset först under sin fosterutveckling. När tarmen bildas i fostret, då är det först, första hålet som bildas är anus. En grupp här som vi är nära besläktade med, det är tagghudingarna kallas de. Det är sjöstjärnorna, det är ormstjärnorna, det är havsliljor, det är sjöborrar och sjögurkor. De är alla de här tagghudarna, eller echinodermata. De rör sig alla på något sätt. De flesta har någon slags tubsystem. Brukar man kunna se på undersidan av en sjöstjärna, eller man ser dem även här hänga ut från, från sjöborren. De som de fäster i sitt underlag och kan gå runt med. Och de har, för att styra de här, ett separat liksom vattenkanalsystem inuti sig. Det har alla de här grupperna. Det är en viktig sak med dem. Och sen har de även i ett yttre skelett med, det ser ut som små gafflar, jättekonstiga saker, som heter, nu glömmer jag bort faktiskt vad de heter. Jag får återkomma med det. Men de har små saker på sina kroppsytor. Många har också vad vi kallar för en radiär symmetri, alltså att de har ingen vänster och höger sida, utan man kan titta på dem, man kan snurra på dem och det är samma sak i alla fall. Sjögurkarna dock är lite spännande, de här verkar har utvecklats en slags bilateral symmetri efteråt och blir förlängd på det här sättet. Det är som att ta den här sjöborren och dra den uppåt ungefär. Så en ovansida och en undersida brukar de många av de här ha då. Och vad ska vi säga mer om de här? Alla är marina. Och sista biten ska vi prata om just den här gruppen som vi tillhör. Vi tillhör gruppen Chordata. Och det är inte alla med ryggrad. Chordata, det är organismen ryggsträng. Och ryggsträngen, det är alltså inte ryggraden, utan det är en liten flexibel, hård stav som ligger på ryggsidan. Här ser vi från en närbesläktad organism oss. Här har man en ryggmärg. Kring den som sitter, eller precis nära den som sitter, det som man kallar för notokorden, eller ryggsträngen. Och den är där under någon gång i livstiden för de här organismerna som tillhör den här gruppen. Och nervsystemet alltså utvecklar sig nära till den här. Så hit har vi sjöpungar, vi har lansettfiskar, amfibier, ormar, däggdjur och fåglar. Alla de tillhör den här gruppen. Sjöpungarna här alltså, de här är jättenära besläktade med oss. Då tänker ni, ja, de här sitter still här på underlaget och har en inkörsport och en utkörsport och sitter och filtrerar vatten och tar ut alla spännande partiklar därifrån. Och då tänker ni, vart är nervsystemet på den här rackaren? Ja, det är på larven som simmar runt och har en notokord. Och frågan är då, hur har de här utvecklats? Har de blivit så här efteråt, eller har larven blivit vuxen och utvecklats därifrån? Jag tror den nuvarande hypotesen är att de här har blivit så här, har utvecklats till den här vuxna stadiet att vara så här sjöpungar kallat de. Sjöpungar kan leva som en och en, men de kan också bilda stora kolonier. Och här har vi det man kallar för en pyrosom. Så det här är en koloni av sådana här sjöpungar från djuphavet. Tunikater kallas också de här sjöpungarna ibland. Nu ser man att den kommer och åker runt i havet. Titta vilken häftig rackare. Det är alltså massa olika individer som bygger den här kolonin. Pyrosom kallas det. Ser jättespännande ut. Och de kan bli jättestora. Här har vi en jättestor pyrosom där en dykare har satt sig på den ungefär. Inte farliga på något sätt, men man kan hitta dem här i havet. Och då ser de ut på det här viset alltså. Okej. Och här har vi alltså, ska jag säga, fylogenin över de här kordaterna.
alla som har ryggsäck. Och då har vi lancettfiskarna, alltså en av de som tidigast har delats upp från den här gruppen. Här har vi sjöpungarna. Här har vi sen alla vertebrater, det är de här grupperna som finns här. Det här är pirålar, nejonögon och sen olika typer av fiskar, amfibier, reptiler och däggdjur. Alla de är alltså de här ryggradsdjuren. Men då ska vi se. Vi går då in i den här gruppen här. Ryggradsdjur kallas också ibland för... eller inom den finns det två grupper. De som har inte har käkar och de som har käkar. Så de som inte har käkar kallas ibland för agnatostomata. Det behöver ni kunna förstås. Men det här är nejonögonen och pirålarna. Nejonögonen, de har inga käkar, men titta vilken häftig mun de har. En mun med massa tänder och så har de en rasptunga som kan raspa sönder saker och ting. De suger alltså fast med och håller sig fast med de här tänderna och sen sitter de och skrapar bort maten. Jättekul för fiskarna där de här sätter sig. Det blir det så här köttsår där de här sitter och bara skrapar i sig köttet. Fisken ser inte så glad ut kanske. Pirålar. Jag har en annan strategi. De suger sig fast med munnen och har tänder som hakar i. Och sen slår de knut på kroppen. Och drar sen huvudet genom knuten ungefär. Och när knuten och huvudet möter bytet så liksom slits det bort en bit av bytet. Och de äter, så vitt jag vet, i stort sett bara as. Men den här är inte så. Jag tror inte att det är så farligt för människor att det kommer massa nejonögon att äta på oss. Men vem vet, jag har inte testat. Brukar man äta, faktiskt. Och de här... Pirålarna är jättehäftiga för att de kan utsöndra ett slem också. De här hittar vi faktiskt nere på västkusten här i Sverige. Så jag har åkt ut med båt och hämtat upp sådana här och kan man lägga dem i en balja och sen kan man känna i baljan hur mycket slem det finns där. Vi ska se här, tror jag, en film som visar hur mycket slem det blir från en enda pirål. Så där ligger pirålen, titta vilken söting. Och när den blir störd så utsöndrar den här slemmet som en slags försvarsmekanism. Här ser vi lite av slemmet här. Den tycker inte alls att det här är roligt. Här har vi slemmet. Och här ser man att personen kan plocka upp allt det här slemmet sen. Massvis med slem. Slem, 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 slem. Visst är det fina videos ni får se. Jag har aldrig talat om kanske de här djuren. Och det här använder de som försvar. Här ska vi se hur det funkar. Här skickar man ner lite beten för pirålen. Här kommer pirålen att börja äta. Num, num, num. Och det finns en haj också, titta. Vilken läskig haj. Dun, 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 dun. Om ni sett hajen. Den käkar med pirålen. Men fullt med slem i munnen. Så det är bara klara sig pirålen. Vilket bra system. Tack evolutionen. Torsken här, titta vilken. Fantastisk organism. Okej, men då har vi alltså de som har käkar. Det är vi och fiskarna i stort sett. Och allting som finns här emellan. Alltså fiskar, amfibier, reptiler och däggdjur. Och fiskarna, de delar upp i två grupper. Broskfiskar, det är de som vi ser i bilden här. Det är hajarna, rockor och så vidare. De har skelett av brosk. Och i benfiskar. Det är de som har skelett av ben och har vi allting vi känner igen som mörtar, gäddor och allt möjligt. Och de här benfiskarna delas upp i två grupper. Strålfenade, det är alltså de här som vi känner igen de som vanligaste fiskarna när ni tänker på fisk så är det typ alltid strålfenade. Sen finns det också lobfenade fiskar. De har alltså köttiga lober där fenarna sitter. Och den här gruppen är den som är närmast besläktad med oss. Så vi klassificeras faktiskt som lobfenande fiskar. Vi är med. Vi tillhör den monofyletiska gruppen.
Så det kan ni tänka på att ni är lobfenade fiskar. Och vi kommer gå vidare i nästa video.